jag och Jessica ska spela in två videos här faktiskt. En liksom get ready with me, en drunk get ready with me, och en mukbang till min kanal. Och då är vi ju liksom förhoppningsvis packade till, ja, till att vi ska äta mat. Ja men precis, man vill ju njuta. Ja, man vill ju fucking njuta. Exakt, så ja, nej men det här blir bra. Vad är det här? Har du tagit fram öl till oss? Nej, nej. Det jag tog ur för att få plats med våra. Ja, ah, just det, öppna här får se. Där ligger de på kylning. Där ligger de. Kork upp nu för helvete, jag behöver det då. Vi ser alla bak. Du har ju redan druckit en öl. Mm. Eller vet du vad, inte han med, utan jag behövde den där ölen för att jag ens skulle klara av att åka hit idag. Ja, men jag förstår det. Så fruktansvärt faktiskt idag. Ja, men jag förstår att du var det. Du var ju stenpackad vid 11 typ. Oh, gud. Varför blir jag så rädd jämt? Jättebra. Hej och välkomna till en ny fucking video på min kanal. En mukbang! Det här är en drunk mukbang. Så i förra videon som ni kan kolla på Jessicas kanal så har vi gjort en drunk get ready with me. Så där har vi, man bara druckit lite prosecco, vi har fixat oss. Inte lite prosecco. Inte lite prosecco, vi har druckit en och en halv flaska. Jättebra. Jättebra. Så nu är vi lite hungriga här. Så vi har beställt från Jukk. Så det är lite små tacos, det är lite friterade kyckling, det är nachos, det är sötpotatis fries, det är massa såser, det är men lite gott och blandat. Ja, det är verkligen. Det är gott och blandat. Ja. Nej men så vi är jättehungriga, vi har druckit ett tag så att nu är det dags att keka lite grann och dricka. Så vi börjar med en skål. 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 Så. Vi tar stora klunkar. Hem. Du är så bra på att klunka. Men du var jättebra för en stund sen. Ja, men det var inte lika mycket. Nej, men du vet, jo, det var det visst. Du var jätteduktig. Och det är ingen merit att vara duktig på att. Fast det är också min stora dröm. Man bara, min stora fina dröm. Vet du vad jag hade som en typ, inte dröm, men att du vet, det här när man såg hur folk kunde halsa en öl. Men jag har bångat så många gånger i mitt liv. Ja, men jag har gjort det en gång och det kräktes jag. Oj, ja det var vanlig vardagsmat för mig förr i tiden. Alltså du, ja. Det var lite bara en period i mitt liv där jag hängde mycket med min kusin. Och han och hans killkompisar, det var bara bånga bara öl. Så då var man tvungen att lära sig. Men gud, okej, jag är för hungrig så jag orkar inte ens prata med dig. Fyfan. Nej, jag skojar. Det är på den nivån. Nej, men jag är så fucking hungrig. Men vi har dippat här. Men gud, men gud. Guacamole. Oj, vad är det mer? Chimichurri. Men gud, ja, du vet. Jag vet inte det som jag har beställt för att Jennifer la den här beställningen medan jag håller på att byta om, så jag bara, så det är jättebra. Ja. Hon bara, men kör bara. Ja, och jag var så här, och jag är den som också är kräsen av oss. Ja, det är du. Och jag är absolut inte det. Nej. Gud, jag känner verkligen, jag är så fucking tipsig. Är det så? Ja, men det känner du för fan. Är det så? Är det så? Det här är ju en dipp till våra sötpotatis hummus. Så det är typ så en typ chili mayo-aktig grej. Så den är där. Sen är det ju guacamole. Och det är ju till, men egentligen all tacos och våra nachos som vi har beställt. Jättebra. Och sen har vi någon röd spicy sås här. Det står en, så jag tänker ju att det är nachos. Så det är ju guacamole och den här, men typ tacosås, alltså, eller? Ja, och chili mayo, eller? Det du ser, ja, fan, det trodde jag att det var den här. Det här ser ju ut som chili mayo. Jaha, men vad fan är det där då? Vi får smaka. Vi får smaka fram. Men? Ja, det här är chili mayo. Ja. Det här är chili mayo. Men vad är det här? Det där är typ lobster taco. Oh shit! Så det är typ så här hummer, krämaktigt. Ja, det där är någon biff. Någon beef taco. Med jalapeno och lite picklad rödlök. Wow. Och, ja. Så vi får ju bara... Ja. Ursäkta. Hon har väl mycket när hon dricker alkohol. Ja, men det är för att jag dricker bubbligt. Mm. Ja, det var inte därför. Så jag tycker vi hugger in. Och jag vet inte ens vad jag ska börja med. Jag vill ha en sån här hummer. Ja, ska vi testa? Ska vi börja med det? Ja, jag börjar med en hummer. Vi börjar med sån, okej? Okay? Jag känner att jag spilla överallt. Ja, men det är tur att det är städerskor på. Okej, ursäkta bakgrunden. Vi är på ett hotell. Jessica bor ju på 1-6.
då? Jag bor på hotell, så då jag sminkar här. Min kund, jag sminkar bara här. Så det är därför det är jätterörigt i bakgrunden. Det är inte så att vi är på hotell för att vi ska ha en... Nej, absolut nej, inte. Nej, självklart inte. Det vore okay, bra. Skål. Skål. Nu kör vi. First bite, here we go. Oh my god, nej. Fan vad gott det var. Det här. Oh my god. Oj. Jag blir typ ledsen att det här är den enda vi har. Vi hade väl haft typ så här tre var. Ja. Oj. Jag kommer dippa nu i chili mayo. För jag tror att det är... Dippar. Dippa på en gång. Vi ligger en till beställning på en gång. Jag la ju en liten frågeruta på min Instagram. Mm-hmm. För att se om det var så... Ja men alltså, jag kom på det här sista sekunden. Eller Jessica påminner mig. Jag bara, har du... Ja men, skulle du inte ha frågor? Nej, skulle vi inte ha frågor till det här? Jag bara, men gud! Och då blev det lite sista sekund. Så vi ska se om vi har fått några härliga. Hur lärde ni känna varandra? Ja. Jag började följa Jessica på Instagram. För att jag såg henne, hon hade sminkat typ sina systrar, hon hade sminkat typ såhär några profiler. Ja, du började följa mig väldigt tidigt. Ja, jag började följa dig jättetidigt. Mm. Och jag bara, men jävlar helvete vad duktig hon är. Och för att du verkar vara såhär, man bara, lite fan. Alltså lite så. Ja, fattar. Så då började jag följa Jessica. Mm. Men så tog det så jävla lång tid innan hon började följa mig tillbaka. Mm. Alltså på riktigt typ såhär 3 månader. Ja, men vad fan, men det är ju så jag typ lite är, känns det som också. Nu låter det hemskt. Men det är ju typ att jag, när jag... inte vet vem personen är. Mm. Och så här, för i början, obviously, när jag började... Jag hade inte träffat varandra. Nej, och nej. När jag började mitt Instagram-konto så var det typ fokus smink. Mm. Fokus, alltså personer som håller på med smink. Exakt. Så därför jag följde typ inte vem som helst. Jag följde inte ens mina kompisar, jag följde inte... Alltså jag var verkligen bara typ fokus smink. Mm. Så det är inte konstigt ändå. Liksom nej, bara... och gud, och det köper jag för att du har ju ett sminkkonto. Och jag är ju inte ett sminkkonto. Nej. Så det är fullt rimligt att du bara inte gav en fallback. Lite besviken bara. Gud, det här har du aldrig sagt till mig. Nej, det har jag fan inte. Nej, det är inte så något som så här ligger åt man bara. Nej, nej. Men det är alltså, som jag sagt till dig, typ om jag börjar följa någon som jag inte har träffat. Och jag bara, men jag följer inte tillbaka. Men det är så här, jag köper det. Ja, men det är ju så. Träffat. Nej, det är ju så. Men det är ju så med, också så här, jag förstår ju typ, om vi säger folk som kollar nu som inte kanske bor i Stockholm. Mm. Att så här, om man följer typ en profil. Mm. Eller någonting så här. Man förväntar sig absolut inte alltså follow back. Nej. Alltså absolut inte. Nej, men det gör man inte. Och det är samma typ som här, typ nu har vi träffat en del så här. Man träffar ju en del typ profiler och sånt uppe i Stockholm och då blir det så här bara, ja men då kanske man följer, då börjar man ju typ följa varandra för att man träffats. Man har träffats. Men alltså innan så blir det ju så här bara, då kanske det är jag som följer någon. Exakt. För att den gör det så här. Men sen så när man ses så bara, men gud. Ja, men exakt. Men jag blir ju typ lite stött då. När jag faktiskt, det här har vi pratat om mycket. Typ att vi har träffat personer och vi har pratat och vi har liksom träffat varandra flera gånger. Ja. Och man följer, men de följer inte tillbaka. Men vi säger att man har verkligen så här, man är på ett, alltså gud, nu låter det så, men alltså nej, så här, event säger vi, man är på ett event och så pratar man med den här personen och man träffar den. Och så börjar man följa den personen för att man obviously så här, så. Ja. Du verkar du också att man tyckte du, man klicka. Ja, men man klickar och den bara man, nej, gullig liksom. Mm. Och så får man inte följning tillbaka. Då förstår jag att man tänker så här bara, men gud, man börjar ha fel på mig. Ja, men det här är ju inte. Nej, det är klart inte är så, det är, men det, man tar vissa, åt sig lite. Men jag vet vad, men... jag tror att vissa har svårt med att ge en follow back. Alltså jag tror verkligen vissa har svårt för det. Och vissa vill bara så här ha typ kanske sen nära och kära i sitt flöde och inte ha vem som helst. Och det köper jag. Jag köper också det. Mm. Jag köper verkligen det. Men du vet såhär, när någon följer så 1500 personer. Ja. Och inte följer tillbaka, jag bara. Ja. Jag är inte ens en i mängden. Ja. Vänta, vi måste skåla. Skål. Skål. Jag måste bara säga hur fucking gott var inte det. Det här var så gott. Alltså jag vill typ inte äta just nu. Nej. För jag vill inte att det ska ta slut. Det här jag hatar när jag känner så. Att och det är så ofta. Det varje gång jag äter. Mm. Eller om det är god mat. Jag äter ju inte god mat varje gång jag äter. Alltså ofta när jag ringer Jessica, jag bara, vad du ätit till lunch? Och då är det så här samma sak, alltså 15 dagar i rad. Alltså jag skämtar inte. Falafel och ris och soja. Alltså inte ens en sås. Det skrämmer mig. Men jag orkar ju inte. Så vet du vad, jag tycker att jag är en lat person. Nej. Jo, men jag ser mig som en mer en... Eller, jo, du, nej.
Nej. Jag är... Du är lat. Ja. Du är lat. Vi är lata. Men, du är inte lat när du kommer till mat. Nej, det är det. För du är duktig på att laga mat. Ja, men det är mitt intresse. Jag hatar att laga mat. Alltså det är bland det tråkigaste jag vet. Och det är därför jag bara, så snabbt som möjligt. Men typ nu är det sista veckorna. Är det den snitsen? Anamma snitsen. Jo, men den är också så klar. Men så jävla god. Ja, men ja, jo, den är god, men den är också så klar. Det är så här halvfabrikat. Alltså det är så här. Ja, men då tycker hon att hon inte är lat. Hon bara, jag stekte på en snitsen såhär. Alltså. Jag tänker att jag inte är lat. Men jag menar att jag bytt ur falafel. Ja, okej, okay, men det. Det här är, hur ska vi se? Kyckling. Det här är friterad kyckling. Well, alltså lite spicy. Oh my god. Ett, två, tre. Jag blir ledsen, typ det känns som det här är lite mat. Jag vet. Jag blir typ ledsen. Och den var lagom spicy. Är det inget ben i? Nej. Fy fan, nice. Jag hatar när det är ben i. Jag blir äcklad. Nej. Jag är ju verkligen mer äckelmagad, vad ska jag säga, än vad du är. Ja. Jag har jättesvårt för vissa köttor och sånt där. Men Jessica är ju så himla petig med när det gäller typ kött och kyckling. Är det så här lårfilé på kyckling? Hell no. Hon skulle aldrig, alltså aldrig. Men hon åt det när vi grillade hemma. Men jag tror att det bara var för att du inte vågade säga. Jag tyckte det var gott. Men jag petade ju bort det, för du såg ju att jag petade bort det jag tyckte vilket var jobbigt. Vilket var så allt. Ja. Nej. Men hon sa, men det, gud, det är jättegott. Och så petade hon bort så 70%. Nej. 30%. Ja. 50% alltså. Ja, men jag har en sak att säga. Ja. Att vi svarar typ inte ens på frågan hur lär känna varandra. Hur kom vi in på det här? Nej, jag vet inte hur fan vi kom in på det här. Jo, vi snackade om att du började följa mig, lalala. Och sen det här med att om folk inte börjar följa in tillbaka, lalala. Så vi svarade inte ens på frågan. Men gud, det här är så typiskt dig och mig. Ja. Och bara, vi bara... Man drar iväg. Så här. Jag och Jessica skulle på samma event. Och då träffades vi. Ja, nej, men också, jag hade inte... Då vid den tiden, det var september. Då, jag var fortfarande väldigt ny med event och grejer. Jag bara, men gud, vad är det här för någonting? Så jag kände inte jättemånga i... Alltså, jag kände inte många alls i Stockholm och den här branschen. Men... Jag kände speciellt inte folk som gick på event. Nej, nej, men det gjorde du verkligen. Jag var så, de jag träffade i Stockholm, det var ju Hanna. Ja, exakt. Ja. Så jag var så bara, hon gick inte på samma event som jag blev bjuden på. Nej. Så jag kände typ ingen. Så jag var så här bara... Så då jag träffade dig så var jag så bara, ah, men gud. Så då var vi var innan ett event. Och det var då man så här bara, men gud. Ja. Typ så. Och då kände vi bara, vi har lite samma vibe. Ja. Alltså det var verkligen så. Och sen så träffades vi en gång till. För att då hade jag ju middag hemma hos mig. Ja. Var det? Ja. Och då hade, alltså då verkligen hittade vi varandra. För att vi hade samma... Han bara, gamla musiksmak. Men för vi är ju samma ålder, för jag är 93 och Jessica är ju 94. Och då har ju vi tänkt det såhär, gymnasiefester, alltså såhär. Ja, ni vet. Ja, men ni vet. David Guetta, Pitbull, Flowrider. Ja, men ja. Och att vi har typ av samma jargong. Exakt. Vi är ju väldigt hårda i mun. Och den här sarkasmen. Som inte alla fattar. Exakt. Och när man väl hittar någon som är så, så blir man såhär bara, men gud, dig. Man bara, du förstår exakt vad jag menar. Ja, men det gick också jättefort för oss. Ja, jag vet. Alltså, det var så här, det gick jättefort. Det var så här, vi var så här... Men vi typ blev så nykära. Ja. Alltså, vi blev ju så här nykära i Och det här var inte ens ett år sedan. Nej. Men jag kommer ihåg typ när vi började ringa varandra varje dag. Men det var så tidigt. Alltså, ja. Och nu är det ju så här, det är typ så här våran dagliga rutin. Ja. Att vi hörs av. Ja, ja, ja. Alltså, om det inte är i telefonsamtal. Om inte Jennifer ringer mig. Nej. Eller jag ringer Jennifer. Då frågar ju min sambo bara. Är det fel? Har du pratat om vad har hänt? Liksom. Vad har hänt med Jennifer? Man bara, är ni osams? Och han har ju frågat det. Ja. Ja, men han har det. Ja, han har det. Nej, ja. Där. Och jag bara, nej, inget har hänt, Jonathan. Vad fan, kan man inte gå en dag? Tydligen inte. För vi hörs inte i helgen. Ja. Inte på 2 dagar. Nej. Och han bara, vad har hänt? Med Jennifer, berätta om Jennifer. Och jag bara... Inget, man bara, absolut ingenting. Vi har fullt upp, man har inte haft tid att prata på. Alltså såhär... Oh my god. Nej.
Jag kan typ dock inte komma ihåg när det verkligen satt igång. Nej, jag vet inte. Men jag tror att det var, du vet, innan jul. Mm. Nej, men gud, då var det vi inkarnerade. Ja. Oj, oj, oj. Ja, men alltså, nej, men alltså innan jul. Nej, men jag började ju bo i en ö. Ja. Det var, jag tror det var det som var det. Ja, förstå. Då var det, ja. För, det var för jag bara, nej men för Jessica var såhär, ja, jag har ingenstans att bo. Och jag bara, men gud, vi har en övernattningslägenhet. Alltså, jag bara bokade den och hon bara, men gud, är det okej? Jag bara, absolut. Jessica sov i den övernattningslägenheten, men då var hon, alltså, hon var ju uppe hos mig och Axel. Ja. Så vi hängde ju så intensivt. Ja. Och det var ju där. Då var jag mycket i Stockholm. Så precis. Det var liksom så här, typ varje vecka. Ja, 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 men gud, det var varje vecka. Ja, så det var liksom så här, då blev det automatiskt att jag gick upp till er. Mm. För ni var, och det var inte så att jag var på dem. Nej, men, utan det var dem som sa till mig, kom upp. Jo, men vi ville ju det. Jag vet, men jag fattar ju också som par. Så förstår jag, så jag, du förstår inte så. Ja, men, så jag var så bara, men Axel bara, men kom igen. Ja, jag bara, vad fan. Ja, men, okay, kom du har ju varit med, alltså allt. Alltså vi äter middag, vi kollar på serier, vi har kollat på film. Vi har liksom, ja men alltså, vi kollar på It. Alltså, vi har kollat, Nej men alltså, men jag vet, jag minns så väl när Axel bara, jag skulle typ gå ner eller någonting. Han bara, men ska du inte vara, ska du vara här? Ja. Jag bara, du följer med upp. Mm. Jag bara. Jo men alltså. Nej men det är ju jättefint, jag uppskattar ju det så. Okej, vi känner, vi måste köra nästa fråga. För att nu måste vi köra nästa fråga. Jag kände bara att vi tappade bort oss. Ja men alltså vi bara, men det här var det vi visste. Vi sa såhär, när jag skrev till dig, bara, oh, men gud, en liten frågelåda. Sen så bara, fast. Vi vet ju om att vi kommer babbla på ändå, så vi hade inte behövt fråga då. Ja. Vilken burgare på Max är godast? Just nu är ju min favorit, du vet, den här Grand Chicken. Ja, men just det, den. Ja. Jag, i och med jag beställde den, och den var... Du var besviken. Nej men de kan inte ta den kycklingen som ska vara på. Nej. För de tog nog en såhär, en deppig kyckling till mig. För det var inte samma. Nej, jag beställde den. Exakt, så jag fick, för du såg ju min. Ja, den var så och det var så här, det var som vilken kyckling, friterad kyckling grej som helst. Det var ju tung. Medan den som är på reklam är ju så stor och krispig. Ja. Så jag och fick inte alls den. Nej. Så att, om jag ska säga nu så gillar jag ju verkligen, alltså, crispy chicken bacon. Alltså den crispy, den är jättebra. Vad tycker ni om influencers i Stockholm? Shoot. Oj, alltså. Men du har ju träffat så jävla mycket influencers just för att jag jobbar med smink. Du, precis. Jessica sminkar ju så många profiler. Så därför tänker jag att det är väldigt relevant för dig att svara på. Vad häller du på? Oh my goodness, have mercy. Kommer jag söla lite på dig själv nu? Nej. Säger du söla? Ja. I Dalarna säger vi sulla inte på dig. Sulla. Alltså, sulla. Våga skratta. Så här. Jag har typ inte träffat en enda influencer som jag bara... Nej. Alltså som inte varit trevlig mot mig och inte, alltså, varit otrevlig eller någonting. Och jag tror också såhär, något jag har märkt, för att i och med att jag är väldigt ny inom influencer. Jag är väldigt ny med att såhär vara här uppe i Stockholm och sånt där. Så blir det typ att jag har träffat en hel del. Och ja, det är klart man hade en viss syn på vissa innan jag kom upp till Stockholm och började sminka folk. Så här, alla jag har sminkat har ju varit så här, jag har haft en viss bild av. Men alla har ju bara bevisat typ så här, hur snälla och gulliga de är. Men då måste jag ställa typ en så här liten motfråga. För att, tror du inte att det kan ha att göra med också att du är makeupartist? Alltså de får ju ut någonting från dig. Mm. Att, och då känner de så här att lite såhär, jag måste vara trevlig. Ja. För att såhär, du sminkar ju ändå dem. För att det är ju ett jobb. Du är ju inte en privat person som träffar dem någonstans. Eller såhär, förstår du vad jag menar? Att såhär, men såhär, hade du träffat dem som du är bara Jessica Hedman ute på ett ställe, hade de varit lika trevliga, tror du? Alltså, för det tror ju inte jag om alla som du har sminkat. Såhär, alltså innan jag ens sminkat dem. Nej. Obviously not, det tror jag inte. För det är ju inte någon, det är ju jättemånga. Jag har ju träffat flera stycken nu som jag bara såhär, som jag verkligen har fått en helt ändrad uppfattning av. Och det är inte när jag sminkat dem. Nej, men jag menar ju inte att det är mina kunder. Nej. Utan det är inte mina kunder, utan det är folk som jag har typ så här sett på Instagram och bara, oj men gud, ja men du var inte så trevlig som jag trodde typ. Eller såhär att man har fått den uppfattningen, alltså sen.
Men det är inte av mina kunder, utan det är av att man varit ute i Stockholm. Då liksom. Ja, men det var det bara. Nej, utan jag... Sen så tror jag absolut så här. Vi säger innan jag sminkade... Vi säger Hanna Friberg. Mm. Nej, jag tror inte att Hanna Friberg hade snackat med mig ute på klubben. Om jag inte sminkade henne. Nej. Men obviously, för jag känner ju inte henne då. Jag kände ju inte henne då. Nej, så varför skulle hon? Nej, exakt. Så varför skulle hon prata med mig? Nej. Men nu när man har sminkat henne... extra några gånger. Mm. Jo, det är klart som fan man hälsar ut. Mm. Man skulle, nu har det aldrig varit. Ja, men gud, jag det hade varit konstigt om man inte. Ja, men du fattar vad jag menar. Alltså, de typ som, nej men Hanna, Lojsan, Matilda, alltså Pegg, alltså alla, alla hade ju hälsat och varit jättegulliga. Därför jag tycker om dem så mycket, för de är så himla gulliga. Mm. Och det är därför jag typ inte har något att säga om någon influencer. Mm. Nej, men alltså jag, som jag kallar mig man, jag tycker inte, eller jag tycker om alla de influenserna jag har träffat, tycker jag är jättetrevliga och jättegulliga. Ja. Och det säger jag inte bara för att det är mina kunder. Nej. Eller att jag har sminkat dem, utan det är verkligen så här, det är verkligen genuina ord. Du har ju ändå bott här en tid och typ så här, ändå varit på mycket event och grejer. Jo, men alltså, jag tycker så här, om vi säger så här, 99% av alla influencers jag har träffat är ju jättegulliga. Alltså verkligen så här, jättetrevliga, jättesköna. Inkluderande liksom, ja men de vill typ lära känna en. Mm. Och sen är ju det den här 1% som absolut inte vill det. Mm. Och det är så här, ja men 1% av alla, det är ju ingenting. Så att det är så här, de bryr mig inte ens om. Nej. Men det är så här, och det är inte kända namn egentligen. Alltså så här som... alla vet om. Som alla vet om. Den 1%, utan 99% av dem som jag träffat som ni vet vilka det är jätte gulliga. Till exempel Lojsan Wallin. Mm? Jag var ju livrädd för Lojsan. Ja, men just det, du sa det. Jag var livrädd för Lojsan innan jag träffade henne. För jag bara tyckte att hon verkar, att jag har fått den här, jag har fått den känslan av att hon är väldigt hård. Mm. Och typ såhär att hon är väldigt såhär rak och det är hon, men hon är så jävla gullig. Mm. Alltså hon, jag älskar Lojsan. Alltså hur mycket pratar du om Lojsan? Ja, alltid. Jag älskar Lojsan. Jag har inte träffat Lojsan. Men jag älskar Lojsan. Men min bild av henne också så här, nu har jag ju fått höra så mycket från Jessica också. Så därför blir ju min bild en bra bild av Lojsan. Alltså, min bild av Lojsan är ju en bra bild. Just för att Jessica har ju... berättat hennes sida om henne och det jag ser på Instagram är ju ingenting jag liksom stör mig på eller någonting. Så då är ju min bild av henne bra, även fast jag inte har träffat henne. Sen får vi se, man bara om jag träffar henne någon gång, alltså. Och så är det med många, alltså här, jag har haft många bilder av folk och så säger bara, men gud så gullig, älskar. Ja, och det har varit tvärtom för mig någon gång, att jag trott att den var gullig och den inte var det. Vem då? Off-cam. Är det rätt långsamt? Ska vi inte ta en sista fråga då? Jag har inte redan börjat skicka ett foto till mig. Saknar dig. Vad är det? Sara och Lin. Vad är Sara? Sara och Dahlens backa. Jättebra! Jättebra! Det är det jag menar. Jättebra! Jättebra! Alltså var ska vi någonstans ikväll? Alltså var ska vi? För jag känner så här, vi har druckit två flaskor bubbel. Två flaskor bubbel har man sänkt. Man behöver ju mer. Du behöver ju. Ja, men också så här, jag är ju mycket mer lättpåverkad än vad Jessica är. Ja. Ja. Så hon behöver ju kanske så två shots. Ja, eller en i alla fall. Och lite snus. Och snus. För vi är ju på ett sex nu. Och tak är ju, man bara, nu kan inte ni se, men det ligger där. Precis, vi ser hela takterrassen på tak härifrån. Mm. Så jag tänker att vi bara glider dit. Ja, för där är det då trevlig stämning, alltså så här bra musik och ja, men det är inte så här en nattklubb. Man kan väl sitta någonstans liksom. Ja, ja, 100%. Det är väldigt bra att få i sig mat. Jag behövde grunda. Alltså jag det här för fan, men så här, grundar man inte, då är det ju tack och godnatt. Alltså då. Okej, men nu har vi typ ätit upp. Och vi börjar bli mätta. Vi ska bara svepa. Vi sveper. Så. Jag tog allt på en klunk. Jamen. Jättebra. Vi ska avsluta den här videon här.
Vi är mätta och belåtna. Vi ska dricka lite mer. Men tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Det var så mysigt att spela in den här. Alltså, ja, men så det är bara, alltså, lite och också såhär, att nu, vi spelade in en video innan det här också. Ja. När vi get ready with us, lala. Och det var så mysigt att spela in videos tillsammans och spela in själv. Exakt. För det är så här, man är så van vid att bara så här, sitta själv och, eller så här, man filmar sig själv och grejer, men det här bara sitta ner med en annan, alltså med en kompis, ja, men, och bara så här, nej, men det för man snackar ju bara skit. Ja. Ja, men snacket flyter på ett helt annat sätt när man är två. Ni får jättegärna kommentera om ni tycker att den här videon var bra, om ni vill att jag och Jessica ska göra fler videos tillsammans. Och ni får ju inte glömma nu att kolla på Jessicas video när vi sminkade oss. Riktigt bra. Så ni måste kolla in den på Jessicas kanal. Glöm inte. Så kommentera, gilla, prenumerera och följ oss båda på Instagram. Man bara, här. På Instagram? Gud vad duktig du är som säger Instagram. Självklart. Det säger jag typ aldrig. Jättebra. Följ oss. Vi ses i nästa video. Hejdå. Puss och kram.